här uppgiften var den svåraste av de tre första PIM-uppgifterna. Inte på grund av tekniken utan på grund av innehållet. Ett pedagogiskt minne. Jag fick fundera länge innan jag bestämde mig. Men till slut fastnade jag för ett tillfälle då jag som mattelärare bestämde mig för att göra ett praktiskt matteprov istället för de traditionella teoretiska. Här är min berättelse. Jag och mina elever hade arbetat med rymdgeometri och nu började det närma sig provtillfället då alla skulle visa att de hade förstått vad vi hade jobbat med. Vi hade arbetat mycket praktiskt med att bygga, mäta och räkna. När jag satte mig ner för att konstruera matteprovet kändes det instinktivt fel att teoretisera allt det vi hade gjort de senaste veckorna. Jag bestämde mig för att göra ett praktiskt prov. Den första uppgiften blev att tillverka tre rymdgeometriska figurer av papper. Eleverna fick själv välja vilka de tre figurerna skulle vara. Den andra uppgiften blev att räkna ut volymen och begränsningsarean på sina egna figurer. Uträkningarna redovisades på ett separat papper. Den tredje uppgiften blev att först bestämma en volym och sedan tillverka en geometrisk figur med exakt den volymen. Uträkningarna redovisades på ett separat papper. Den sista och klurigaste uppgiften var att tillverka två olika geometriska figurer med exakt samma volym. Även här redovisades uträkningarna på ett separat papper. Aldrig har jag haft så glada elever på ett matteprov. Man behövde ju inte ens vara tyst och sitta på sin plats.